25 galopperande kvinnor däremot, det kommer man kunna se i Stockholm imorgon. Som ett litet komplement kan man säga till alla statyer av mäktiga män på hästar. Galopperande dansare värmer upp inför morgondagens performance mot patriarkatet i det offentliga rummet. En 7 kilometer lång manifestation förbi några av huvudstadens statyer med hästen som maktsymbol. Om man tittar på Stanvikens skulpturpark vi har så är det några män på hästar och några andra män. Och de flesta kvinnor som finns, de är nakna och ganska små. Den historiska staden och det här centrumet som vi har, det ser ut på det här sättet. Och det är vår historia såklart. Men då är det också viktigt att tillföra sådana här tillfälliga saker tycker vi. Jag har gjort tillfälliga saker i stadens rum där folk senare flera år har sagt att varenda gång jag går förbi den här platsen så tänker jag på det här som hände och har med mig det. Så att sådana här saker är betydelsefulla tycker vi. Och ni har varit ute liksom och övat lite runt om i stan. Berätta, vad har ni sett eller fått för reaktioner? Ja, men det vi har sett är när det kommer en stor grupp med kvinnor som tar plats på liksom ett starkt sätt och visar en styrka så är det nästan lite provocerande.